Och torsdag på er! Hoppas ni har det bra där ute när solen skiner och D-vitaminet kan börja flöda igen i kroppen. Först vill jag tacka Dan och Albin som skickade ett handskrivet brev till mig och tacka för kanalen och håller med om allt och ja, de undrar ju lite grann när Sverige ska vakna. Värmer alltid när ni hör av er och jag älskar handskrivna brev och vykort. Det är sådär levande istället för det digitala. Så tack Dan och Albin i Klippan. Och tack ni alla andra naturligtvis som bidrar till kanalen och hjälper till att dela sunt förnuft. Jag tänkte att jag ska prata om att det är olika clasher nu med polariseringar och det gäller att ha ögonen öppna för att se motsägelserna som hela tiden far. Det är ett verkligt vi och dom som politikerna har skapat. Men de har ju naturligtvis alltid sett till att polarisera själva eller ja, sen anklaga oss för att det är vi som skapar ett vi och dom när vi kritiserar precis den polarisering som de själva skapar. Så det är väldigt mycket det här med att man pekar med ett finger på någon annan och tre på sig själv. Så jag brukar säga till folk, ska du verkligen visa att du, du själv inte håller på som du påstår andra, då får du peka med hela handen. Så att du inte har några fingrar mot dig. Bara tips från coachen. Jag har kört ett par mycket intressanta föreläsningar, ledarskapsträning och för anställda nu i veckan också. Och det är jättekul att just föreläsa om hur man samspelar, hur man är en bra ledare och det ramlar ner mycket tioöringar. Men jag ser ju hela tiden att folk vid fikat vill prata politik. Och det är ju för att det händer så otroligt mycket där ute. Och tittar vi lite grann på de här polariseringarna och dubbla signalerna som kommer just från politikerna, så har vi den här Kefir-debatten nu från Arla. Där man naturligtvis tycker att Kefir, det ska man förbjuda, för det är ju lite ryskt. Ja, vad ska man mer förbjuda? Jag menar, det här ryscha. Som man använder för fiska, kanske? Rys ja, Ryssja, kanske man ska ta bort. Men samtidigt har vi kulturministern här som tycker att kebab är ju naturligtvis väldigt svensk kultur. Och Det, det, det är så här, ja, vi får inte ha vår kultur och när vi har en kulturminister, en sosse, så visar hon ju bara med det uttrycket att hon vill förinta svensk kultur och allt annat ska få ersätta svensk kultur. Och då är det ju ganska märkligt då att sossarna stiger i, stiger i opinion hela tiden. Och mitt i det här så, så går ju bland annat Leif Östling och eh, Bettina Khashevi ut och säger Sveriges Sverige snart fattigast i Norden. Leif Östling är ju mannen som sa vad fan får vi för pengarna. Eh, och, eh, det är ju relevant och jag tycker det är bra när människor som har koll går ut och vågar fronta de här sakerna. Eh, och när vi tittar på de här polariseringarna som är så, så har vi nu den här krisen med ukrainska barn och flyktingar och allt annat. Och det är bara så intressant, om man tittar på bilderna så fångar man verkligen barn. Men då tycker man att de här ska ju verkligen då, ukrainarna som kommer hit, måste börja försörja sig själva. Och man uppmanar företag till att anställa dem och liksom få igång dem här så att de ska börja bidra. För vi kan ju inte ta den här kostnaden. Och då ser vi riktiga barn och kvinnor. SVT var ju ute och kritiserade någon ukrainsk man varför han var här och inte krigade. Men det har ju aldrig hänt med de tidigare flyktingarna. Och tittar vi då på den här stora gruppen, kända gruppen som tog väldigt mycket plats i diskussionerna och handhjärtan på det. Så är det bara att zooma in. Hur mycket barn ser du där? Och det är ju verkligen, har jag sagt länge, sedan jag själv blev uthängd för att kritisera det här. 2016, så har jag tyckt att man kanske ska ringa Specsavers och verkligen skaffa sig glasögon om man inte ser skillnad på barn och barn. Och samtidigt så oroar man sig väldigt mycket nu då, för att det har ju kommit in otroligt mycket människor och det fortsätter att komma in otroligt mycket människor. Och det är bara den här enkla logiken, hur mycket vatten får det plats i ett glas? Man hinner ju inte producera fler glas för att fånga upp vattnet. Någonstans ska alla ha ett tak över huvudet. Någonstans ska det ja, täckas upp en kostnad. Det, det är mycket med det här. Och När man nu flaggar Danberg om att det kan komma 200 eller 300 000 ukrainier och samtidigt så har ju Samnytt varit ute och verkligen utrett det här med, och kent t Krook säger ju liksom, det pågår ett folkutbyte. Och tittar man på siffrorna som de har plockat rakt av, och jag är glad när fri media verkligen går in och gräver och tar fram relevant statistik. Och det är svårt för andra då att säga, det är falsk statistik. Nej, jag vet att allting är plockat, det går att liksom dubbelkontrollera med med den offentliga statliga statistiken som finns. Men det har ju liksom, pågår ju ett folkutbyte. På några år så har ju liksom den utländska befolkningen med två utlandsfödda föräldrar har ju liksom gått från 13 procent ungefär till 26 procent. Och ser vi gruppen syrier, syrianer, så är det ju att de kommer kommit över 100 000 ungefär. Och ser man de här kraven i vilka andra människogrupper som vi har, så har vi till exempel somalier. Det har ju kommit in också över 100 000. Och då är det det här att man lovade raketforskare, men till och med tidningen Arbetet har ju då rapporterat det som ja, alla egentligen vet redan, att det är en otrolig minoritet som kommer i arbete. Det är stora kostnader. Där ställde man inga krav överhuvudtaget. Och jag tycker att när man pratar om det här med folkutbyte så är det egentligen ren matematik. Att ser man att det går från 13 till 26 procent på några år i totalmängd svensk befolkning. Så kan det också de där 26 procenten bli 52 procent och då har vi ett övertal. En fördubbling av det en gång till. Det gäller att vakna till och se upp nu. För har vi då att man har beviljat då uppehållstillstånd och medborgarskap och allt annat liksom i hundratusental här år efter år. Och sen ska vi ha in 300 000 ukrainska medborgare som ska in i skolor, barnen och de vuxna in i arbete så är det fortfarande det här med språket, kunskaperna och allt det här för att kunna bli anställd. Jag skulle ha svårt själv att anställa någon som varken visar sig vara billig att arbeta och inte kan språket och inte kan kommunicera med kunder. Det går inte. Och man har aldrig ställt krav på människor. Och sen har det här fått fortsätta gå under ytan och de här polariseringarna blir väldigt tydligt nu i Ukraina och krisen. för då går man, man sig till Södertälje. Och där känns det liksom okej okay för SVT att se att det finns de som håller på Putin eller de som håller på Selesny. Eller... Ukraina eller Ryssland. Men, men det finns liksom inga ifrågasättande utan det är bara så här konstatera att det finns olika sidor. Men om vi andra skulle kanske ta, försöka ta ställning lite från det som inte mainstream media håller med om, då skulle de liksom brunmåla och svartmåla och det är konspirationsteorier. Men så fort en invandrare öppnar munnen, ja, då är det helt plötsligt okej. Okay. Där får det vara, man får tycka olika. Och jag såg ju det här på demonstrationerna. Fredliga de här de frihetsrörelsedemonstrationerna när det var lite corona togs ner oerhört hårt av polisen. Medan till exempel palestinska demonstrationerna fick gå helt fria. Hur mycket de än visade på våldsamheter, höga gap och skrik och det var naturligtvis väldigt tätt i leden. För det var ju det man hade som argument hos polisen, att, att liksom, ni står för nära varandra och sen så våldsamt kör man bort folk. Kör inte bort en palestinier? Och det, det, det liksom blir bara sånt här stort, stort hyckleri generellt överhuvudtaget. Och sen slutligen har vi den här Al Jazeera, vad heter de? Al-Azhar, ja. eh, Al så heter de. Eh, och då blir det också så här, ska vara på tal om demonstrationer. Det ska vara demonstrationer då mot att man stänger ner det här. För det här, de här skolorna ska få vara kvar och det är så fantastiska skolor. Men de blev ju stängda på grund av att ägarna drog med miljonerna de hade fått av staten och skulle starta islamistiska banker bland annat. Så att menar, de har ju blivit anmälda och dömda. Det har ju varit rent kriminell verksamhet i det här. Men då har man liksom sina supporters, för man vill ju ha sin kultur kvar. Man vill ju ha sin, sina värderingar i skolan och man vill ju att barnen ska uppfostras. Då är man beredd som förälder att nej, men de är dömda och de är kriminella och det är grova brott, men vi vill ha våra barn där. Och det visar ju på att man har aldrig ställt krav på människor. Man har inte sagt ha se den dit du kommer, utan man låter människor fullkomligt gå in i, kräva parallella samhällen. Och här har vi ett jätteproblem, för det är ju inte de som kommer hit, deras fel, utan det är det här styret vi har. Och fortsatt så fortsätter Magdalena Anderssons förtroende att ligga skyhögt och även öka. Men då kan man väl säga det att Ja, ryssarna har inte kommit hit än och vi är inte bombade än. Och så länge som det inte händer så kommer Magdalena Andersson, hon kan sitta och bara hålla tyst och sitta lugn i båten så kommer hennes förtroende öka. Just för att folk känner att det händer inget farligt, riktigt farligt än. Men flödena fortsätter, polariseringarna fortsätter och det är ju så Sverige är uppbyggt. Och vi vill ju inte bli ett u -land. Det är ju nästan det som Östling flaggar för. Vi ska inte vara fattigast i Norden, men den stora frågan vi måste ställa oss. Varför blir det så fattigt? Självklart. Vi har tagit in alldeles för mycket människor som inte bidrar till samhället och som kostar enormt mycket pengar. Enkel matematik. Och det är det sunt förnuft handlar om. Att faktiskt kunna räkna lite med de orden önskar jag en fortsatt trevlig vecka och faktiskt en trevlig helg också. Jag kommer att vara på annat i helgen så det blir bara två videos den här veckan. Så hoppas att solen skiner på dig och att ni tar hand om varandra. Har det gått så länge. Vi hörs. Hej!